Svaret är ja. Justitieutskottets betänkande 5, en strängare syn på hantering av vapen och explosiva varor. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 2, översyn av vapenlagstiftning. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 1 av Fredrik Lund Sammeli med flera, SMP. Bifalls till utskottet, bifalls reservation 1. Kammaren bifaller utskottet, men Joakim Sandell, Socialdemokraterna, har begärt votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till justitieutskottets förslag i betänkande 5.2. Röstar nej för bifall till reservation 1 av Fredrik Lund Sammeli med flera, SMP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 36 ja, 19 nej och en avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 3. Tidsbegränsade vapenlicenser. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 2 av Adam Martinen med flera, Sverigedemokraterna. Bifalls utskottet, bifalls reservation 2. Kammaren bifaller utskottet, men Angelica Bengtsson begär votering, fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till utskottets förslag i punkt 3. Röstar nej för bifall till reservation 2 av Adam Martinen med flera, SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 45 ja, 10 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 4. Strängare straff. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 3 av Andreas Karlsson med flera, MKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 3. Jag finner att kammaren bifallit utskottet, men Ingemar Kihlström, KD, begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för bifall till utskottets förslag i punkt 4. Röstar nej för bifall till reservation 3 av Andreas Karlsson med flera, MKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 38 ja, 17 nej och en avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag. Punkt 6. Innehav av sprängmedel på allmän plats. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag, dels till reservation 4 av Fredrik Lund Sammeli med flera, SVMP. Och då bifaller vi utskottets förslag. I övriga punkter har endast yrkats bifall till